Vänta, du kommer han! Göm dig! Hej! Han får inte ge bollen! Är det något fel på mig, tror du? Vadå? Brösten! Jag har ju inga. Men lite har du ju. Jag heter Ullis. Jag kallas för Knullis. Knullis. Kommer mamma på festen? Jag tror det. Hur är det med henne nu då? Ja, det är en smidig sak det här, ja. Jättesmidig. Men har du fått några nya kompisar då? Jag har Susanna. Ja, jag vet. Ja, men jag menar något annat. Ska du på disco på fredag då? Disco? På Folkets hus, det är ju disco där på fredag. Det är inte så farligt som man kan tro. Ser du stjärnan i taket? Den är klar. Nej, nu ska du vara med mig på festen och så ska du vara med där. Och så ska vi röka. Du? Ja? Du stinkar vin! Har du rökt i vin? I rummet med stjärnor som lyser i taket när det är mörkt. Och med en dikt under en av dem. Lyssna!